Hej allihopa, oh my god, alltså det är Rayres. Det är ny Rayres. Man kan köpa Ray. Men jag har ju fått lite pengar. Okej, här är hjulet. Lyckohjulet. Vad finns här då? Titta här, alltså man har bytit. Titta, man har bytit. Och sen till slut jag bara, vad har hänt här? Och sen när man går in på kläder. Så finns det här. Oh my god, en paket. Oh my god, jag var liksom så här, jag bara, vad har hänt? Herregud, och jag ska hoppa på nu. Pausa. Okej, så nu har vi musik på. Nej, never. That was a cringe. Okej, kanske inte vi köpa Victoria först. They were weak, oh my god. Listen. Ser ni hur billigt? Okej, vi måste ha den där. Nej, jag hatar klänningen. Den. Nej, upp. Jag är tvungen att köpa, oh my god! På riktigt. Jag vill ha någon här. Den. Titta, så det här var det den svåriga färg. Om jag är på att få vara den svåriga färg. I love it. Why is it so hot? Oh my god. Jag måste ha något hår. Okay.
inga pengar. Ni vet om man inte fick. Att jag två av samma byxor. Nej, jag bara älskar sådan. Nej, jag hade redan köpt den ju. Ja. Jag har alltid längtat till den dagen. Nu kommer den. Nej, jag vill ha den där hatten ju. Jag tror jag köpte den. Nej, jag vill ha den där hatten. Oh my god, hej YouTube, sedan, okej, gå in och promenera på henne. Ja,
Yes, hon har skrivit Ultras. Oh my god. Får se. Måste jag. Alltså, god. Hur blev jag VIP? Hon undrar hur hon blev VIP. Oh my god, jag är crazy mess. Okej, vi går in på Artbox. Förlåt, det finns musik medan jag pratar. Oh my god. Oh, nej, jag har tittat på mobilen. Re-week, okej, jag måste, alltså. Jag måste göra en. Okej, just nu så kan vi gå in och pissa. Är det bara en vecka nu? Okej, nu ska jag pausa och då ska jag göra några looks. Okej, det här är den första. Sportbra. Okej, alltså gå in den här veckan på riktigt. Det är bästa veckan någonsin. Så ska jag kolla på YouTube. Vi gör en till. Okej, det här är Party Rayres. Så får ni skriva i kommentaren vilken ni tycker är bäst. Det här är just Rayres. Oh my god. Okej, så det här var allt för den här videon, liksom. My god. Kika in andra videos, alltså fett bra. Jag måste erkänna, bästa, alltså klädd veckan någonsin, liksom. Oh my god. Hejdå.